Gustafsson. Hindsight, ska han skjuta nu? Ja, det gör han! Ja, det är elegant! Ifrån Brendan Hindsight! Han siktar länge och väl. Och tänker att det där bortre hörnet ser intressant ut. Och han prickar den där stolpen i andra gången. Bollen går stolp in för ÖSK. Hindsight. Och då är